Nu är vi på Repark. Repark! Vad ska vi göra här då? Här ska vi åka den här bilen uppe i skogen. Och var ska vi sova i natt då? Pell! Vem är lyckligast över det? Vad vacker den var. Titta! Kom nu Hailey! Vi är på väg nu. Vet du inte? Ska vi försvinna bort nu? Nu ska vi till tälten. I djungeln. Med alla djuren. Vi kommer ju bo ovanför djuren. De kommer bo under oss. Hailey, vad är det här för djur? Girafferna. Igen får vi träffa dem. Savannen med alla djuren. Och nu så är det här våra tält. Ja, här är våra tält. Här ska vi bo i natt. Ska det bli spännande? Nej. Nu ska vi gå och äta godis. Godis. Hailey, var ska vi nu? Är du lite spänd eller? Är vi helt själva i parken? Var är vi någonstans? Vi var på Repark. Undrar vart de är någonstans. Ser du dem? Hailey, har du en kompis? Så fin. Hej. Han tänkte, vad sysslar hon där med? Är de där? Ställ dig typ där. Har du hittat en ny liten sovkompis, Hailey? Faktiskt inte. Wow. Det här var inte en lemur. Vad var det här för apa? Nej, det måste vara någon lite... Brun. Ja, det var en lemur. Vad är det vi ser nu? Åsnor! Man fick klapp. Får man klappa dem? Väldigt försiktigt så. Nej, var det en gosig? Hej! Hailey! Nu åker vi ut på safari! Nej, inte curious. Jag spår om det är så mycket säg så har den en helt fet päls. Nästan helt blank. Och så kommer det alltså en lille kalv ud af det. Och jag kan se de två der går här vid siden af os. Så står der en lige bagved dem også. Det er altså nogle af vores giraffkalve, som vi fik sidst. Hailey! Kolla på mig. Vad ska vi göra nu? Flygplan. Vad ska vi göra nu? Nu ska vi kasta bajs till lejonen. Varför ska vi kasta bajs till lejonen då? Så där man har något rulla sig. Oj, kolla. Ja, så gott alltså. Och kolla här, vet du vad jag ser? Ja. Lejonvin. Yes. Mer runt där var. Mamma. Ja. Ska vi äta här? Alltså wow. Vad är det? Det är nog också gott. Och så får du ta ett djur där i du vill kasta. Vad är det? Oj. Vad duktig du är. Ja, men det är ingen fara. Den är ju död, Hailey. Ska du ta något mer? Och så lägger du in den. Så händerna bakom ryggen och knäpptysta. Nej, man ska ju men var tyst. Och när man fodrar så gör man kun liksom jag gör. Man går inte själv sån här. För hvis man sticker fingrarna sån här in. Alltså, herregud. Där kan jag se det där horn han har. Ja. Och så har han de där två bordar bak öronen. Så ni. Jag håller. Ska hon hjälpa dig istället? Ja, gick det. Så sätt den här så kan du bara se. Sätt den ner. Ska jag bara? Ska du se? Så, nu är det dags att sova. Ja.
Jätteskönt. Har vi haft en bra dag? Mm-mm. Vad har du för djur bakom dig då? Antilop. Jag tror, ja, antilop kanske. Eller någonting annat. Vi får träna på det med djur. Men tack så mycket Reed Park för idag. Nu ska vi gå in i tälten som är här. Och sova. Så godnatt. Nu kommer den. Kolla! Där kommer Fanny, kom. Ser du där, Hailey? Ja. Vad ställer du där? Han sprang och gömde sig. Stoppa ännu längre. Titta! Har du matat björn? Häftigt. Kolla hur han sitter då. Han bara, jag är en chiller. Park. Och vi har haft det jättebra i bakgrunden, har ju du en påfågel. Han bara, hej då kompisar. Men vi har haft det så himla bra. Vi har sovit jättegott i tälten. Och nu ska vi åka vidare. Så vi tackar Reed Park. Och säger som vanligt, tack och hej Leopard. Hej då Leopard. Oj.